Idag ska jag spela om Manchester Uniteds karriär från FIFA 14 hela vägen till FC 24. Vi kommer göra några sjuka signings och vi ska försöka att hindra vad Manchester United är idag. Brölag, det är ett brölag. Det här är en av mina största videos någonsin. Så om ni tycker om detta får ni jättegärna tumma upp den och kommentera vilket lag jag ska göra nästa gång. Vi börjar med FIFA 14. Som många av er vet så köpte jag FIFA 14 för bara typ ett år sedan. Så om jag är lite goofy på detta karriärläget, jag är ledsen. Men det här är första gången jag spelade. Och så här ser det ut nu. Det här är ganska clean, jag gillar detta. Vidic och Ferdinand i detta spelet. Och David De Gea såklart. De har bra lag här, ej. Det går downhill efter detta. Ferdinand och Vidic, de är definitivt i slutet av sina karriärer. Hur gamla är de? 34, 31, 32 euro. Och Michael Carrick, hur gammal? Hälften av laget är gamla spelare. Oh my god. På bänken har vi Fellaini. Det var faktiskt en bra signing ändå. Han är 81 rated och bara 25 år gammal. Vi tar ut Michael Carrick. Han går i pension imorgon. Shinji Kagawa. Ah, fast vi har Rooney också. Vi får se, vi kanske säljer Rooney. Han börjar bli lite gammal. Förmodligen kan vi få ganska mycket pengar från honom också. Nani måste starta över Danny Welbeck alla dagar i veckan förutom torsdagar. Men som ni ser i detta laget, det första vi måste göra är att ha en ny höger mitt och egentligen mittbackarna. De är gamla, de är gråhåriga nu. En av dem har inte hår överhuvudtaget, så det är... Så om ni vill ha billiga coins, gå in på useandbuy.com. Det är den snabbaste, billigaste och mest pålitliga sidan med över hundratals bra reviews. Så om ni vill köpa någonting, använd rabattkoden SQUAR för 6% billigare. Så vi måste gå och sälja några spelare till... Så vi går in till sell players, känns väl ganska rimligt. Åh, oh, det är helt annorlunda. Här, Vidic, vi måste... Release är det inte. Add to transfer list måste vara. Och sen in på Ferdinand. Add to transfer list. Oh, okej. Napoli. Nah, 19 miljoner. Jag ska minst ha 23 miljoner, hörde du. Submit offer. Från Napoli. We have reviewed your asking price of 23 million for Wayne Rooney and decided to match it and go ahead with the deal. Nice. Vi säljer tonårsmobbaren. Jag är actually rädd för Wayne Rooney. Jag gillar inte honom. Så nu vill jag gå in och köpa den första spelaren i Uniteds karriärläge. Kolla det här, ni vet redan vem jag vill ha. Jag vill ha Arjen Robben. Han, submit search. Oh wow, det här är helt annat. Vänta, om man skriver fel namn, vad händer då? Han är 29 år gammal, redan bald, men jag tror i typ FIFA 15 som är nästa år så blir han 90-rated. Efter det i FIFA 16 är han också 90-rated, så vi har minst 2 år på den här skalliga killen. Ask to scout och sen inquire about Arjen Robben. Mannen, om vi hade kunnat köpa Arjen Robben till detta laget, jag hade blivit en sån Dame Tukusita alltså direkt. Men jag tror vi behöver nya mittbackar och kanske en ny vänsterback. Jag har en spelare i mind. Tänk en spelare som har varit konsistent det senaste 10 åren. Och idag i FC 24 är han 85 rated. Vad äter David Alaba för att vara så konsistent under 10 år? Han är fortfarande riktigt bra. Vi måste ha honom redan nu, för vi kommer aldrig någonsin behöva byta ut vår vänsterback. Och jag tror att han blev typ 87 rated vid noll. Med Ruben Jannes. Vem? What? Okay, your Arjen Robben inquiry. In response to your recent inquiry, we would like to inform you that he is not for sale. FC Bayern, är ni dumma i huvudet? Så är det klart han är till sale. De vill ha mellan 26 miljoner eller 30 miljoner. Så han är för sale. Okej. Okay. Okej, okay. din tyska vinersvans. Din komfort asslo. Vi gick till sist och lyckades köpa David Alaba och Arjen Robben. Så vi simulerar tills första matchen mot vilka detta nu är. Real Sociedad. Om vi simulerar, vad händer då? Jag tror att den kommer hoppa direkt. För vi kommer inte... Nej okej, vi ser. Mannen, jag kommer typ ihåg detta. Men jag tror att detta systemet var på FIFA ganska länge. Kolla, Robben har direkt mål. Vilken signing av oss. Kan vi bara... Om vi skippar 2-0, nice. Welbeck för mål. Vi kanske borde starta honom. Den sista jag vill köpa är inte Aymeric Laporte. För Diego Godin, jag tror att han är ganska gammal. 27 år gammal. Ja, men jag tror att han var 88 rated i typ FIFA 19.
17. Så han har några år kvar. Att få honom för 12 miljoner i så fall är jättebra. Simulera mot Marseille också. Boom shakalaka. Laget ser perfekt ut. Jag tror inte i dessa tidiga FIFA:n behöver man oroa sig jättemycket för liksom konditionen. Skip. Nice. Robin, mål igen. Vilken signing. Och där har de acceptet för Godin också. Så jag tror att nu, kolla, vi ser fortfarande hans overall, men jag tror att den är typ 83-84. Han var fodder här basically. Men nu, vi behöver som ni ser en till CDM. Vi lyckades sälja Vidic, Ferdinand. Vi har sålt Evra sen tidigare. Och så sålde vi Michael Carrick, men han var ändå för gammal. Så vi behöver en ny CDM. Och jag tänker att Blaise Matuidi, han spelar PSG här, så jag vet inte om han hade passat i Premier League överhuvudtaget. Men kontraktet går ut om 11 månader, så han måste vara billigare. Men om vi frågar och sen inquire, och sen jag tror att vi har typ 5 timmar kvar innan transfer fönstret stängs. Som ni ser, japp, yep. Kommer vi hinna det? Inquiry 6 miljoner. Wow, det är väldigt billigt. Dagens summa 6 miljoner är galet. Vi säger bara 6 miljoner. De har accepterat. Let's go. Vad nice. Jag vet inte vilken rating han är, men han kommer ju, jag tror att han blir en walkout typ 2 år efter detta. Vilken signing precis innan deadlinen går ut också. Nice. Det här är ett riktigt bra Man United lag. Jag ska inte, det här ser riktigt riktigt fint ut. Oh wow. Vänta, Janu Zaj. Wow, vad liten han var. Det här är den som alla sa skulle bli Messi om några år. Vi kanske borde starta honom. Jag vet inte, han är 62 rated. Det där är jättedåligt. Vi simulerar mot Liverpool. Här var de ganska dåliga. Det spelar ingen roll. Kolla, deras Suarez och Agger är skadad. Det spelar ingen roll om vi har Welbeck, eller? Jo, det gjorde det. Så nu är vi i maj, och som ni ser, vi har inte blivit kickade av styrelsen i alla fall. Men åtminstone vi kommer trea i Premier League. Det är inte dåligt, men 2014-2015 Premier League table, och United kommer fyra. Jag har direkt gjort det bra. Jag har direkt kommit över vad vi skulle komma över. Om vi kollar på My Career så antar jag att vi kan se vad vi har vunnit här. Så här då. Ja! FA Cupen, winner, vi har vunnit FA Cupen. Vi kom till finalen i Capital Cup 1. Så en trofé nu direkt. Det är dags att hoppa över från FIFA 14 till FIFA 15. Vidare till FIFA 15. Och kolla Manchester Uniteds lag här. Varför ser det ut som att det suger helt plötsligt? Jag tror att det är Fellaini. Jag antar att han bara var bra typ ett år eller någonting, för han är redan 79 rated. Den här Janu Zaj, jag tror att han var, visst var han typ 65 förra året. Han kanske borde starta, ärligt talat, över Nani. Men detta året händer det ganska mycket. Jag tror att de sålde Van Persie, tog in Falcao och Bastian Schweinsteiger. Hela Bayerns lag i United. Vi kommer inte riktigt göra det. Vi kommer simulera först lite och se vilka bud vi kan få från andra klubbar. Se om det är någon som vill ha någon av våra spelare, kanske. Oh, spelarbud direkt på David de Gea. Fast jag vill fortfarande inte sälja David de Gea, men dock Juventus, de kommer vi kontakta lite senare. Och Johnny Evans. Ja, vi måste nog faktiskt ta och sälja honom. För 9 miljoner, det är bra också. Om ni kollar på detta laget, vad ser ni måste bytas ut? Och nej, det är inte Phil Jones, okej? Okay? Det är Fellaini självklart. Afron måste ut direkt. Och jag tror att jag vill göra en transfer som kommer hända i verkligheten. Men jag tror att jag vill ta in en lite tidigare. Paul Pogboom. Han är oh my god, är han 21 år gammal? Det är faktiskt crazy bananas. Vi lägger till i önskelistan förfrågan om Paul Pogba. Jag vet inte vad det betyder. Vi har det så. Han är värd 18 miljoner. Detta året fick han Team of the Year. Han var sjuk. Det här är typ hans prime. Om vi tar in Paul Pogba redan nu. Beaktat bud runt 81 miljoner. Vänta. 81 miljoner. Oh my god. Om vi kan få in Paul Pogba innan United köpte honom i verkligheten, så kan det vara svinbra. Men vi har liksom, vi har hälften av bara hans värde. Det här kan vara den enda transfern vi gör detta året. Vi måste sälja lite fler spelare. Real vill köpa Phil Jones, och det hade gett pengar till Paul Pogba. Men jag tror att vi måste säga nej, okej? Okay? Vi måste avsluta. Jag kommer lite på Sir Alex Ferguson. Om han tror att Phil Jones kan vara bäst, då kommer han vara bäst. Vi kan börja simulera första matchen mot Monaco. Vad händer? Ja, det är samma sak. Skip. Ja, 2-0. Nice. Jag tror vi måste gå in i säljspelare. Vi måste ha några spelare sålda. Vem är dyrast? Hernandez. Ja, han är på lån. Vet du vad? Jag tror att vi sålde honom
i FIFA 14. Men i och med att han är på lån, innan jag hoppar in i detta karriärläget, så ändrar jag om spelarna som vi köpte i FIFA 14, för det ska make a sense. Men om vi får tillbaka Hernandez och sen lägger upp honom på... han är på transferlistan, nice, vi finessade dem så hårt. Kagawa gick egentligen till Dortmund detta året. Jag vet inte varför, vi borde behålla honom. Ja, men han är typ vår näst dyraste spelare. Det är bra ju. Lindegaard. Och varför är han värd 5 miljoner? Upp med det, 30 år gammal, okej. Okej, vi sålde Hernandez. Jag tror vi måste försöka göra någon finess här. Paul Pogba, mannen, min broder, kom igen. Jag vet att du vill komma hit. Jag vet att du vill komma hit, mannen. Okej, han är värd 81 miljoner. Best I can do är 55 miljoner. Och så tror jag också, om vi försöker välja en spelare, vem skulle de kunna vilja ha? Okej, vi får ta de som inte är för dyr. Fellaini, det är decent. Kanske. Valencia. Skicka. Ja, det är för lite. Jag vet redan. Ja, det är för lite. De kommer hata mig. Så länge får vi simulera mot Swansea. Kom igen nu, Wilfred Bony. Spelar han fortfarande här? Striker Wilfred Bony? Nej, det gör han inte. Synd. För då hade ni vunnit. Hahaha. Inte nu längre. Och... Vänta, va? No way att de tog... No way. Förlåt Juventus. Men är ni dumma i huvudet? Varför tar ni Valencia och 50... Okej. Oh my god, om vi får 21 år Paul Pogba som är 84 rated. Girly. Det är dock no way att de låter mig få Paul Pogba för så lite pengar. Vi har ingen högerback längre, men det, eller jo, vi har Rafael. Det här är, nej, no way att vi får göra det. Och Valencia är också typ 27 år gammal. No way, det är no way att det händer. No way. Oh. Vänta, va? Varför? Vänta, Paul Pogba, du kan inte vad är problemet? Jag funderar på ert kontraktsförslag tillsammans med min agent, och på grund av att jag vill spela en större roll än den nu erbjuder kan vi inte gå med på villkor. Men vänta, va? Hur? Vänta. Så A-lagsspelare är inte viktig A-lagsspelare större än A-lagsspelare? Va? Vänta. För det här blir det sämre. Det här, denna måste väl ändå vara... Vänta, va? Vänta. Okej, anta att A-lagsspelare och sen... 5 år. Allting annat var bra. Skicka budet. Hur kan viktig avlagsspelare inte vara bättre än avlagsspelare? What? Är det jag som är Coco Malokas? Okej, okay, ja. Pogba, välkommen till United! Åh, United alltså. Sheesh. Smacka mig silly. Första matchen för Paul Pogba. Sen vi ser alla spelare i truppen håller på att gå upp i rating. Let's go. Jag kollar precis också på Footbin. Och det ser ut som att FIFA 16, alltså nästa år, så kommer Van Persie bli 84 rated. Detta året är han 88. Så vi kanske borde försöka sälja honom nu. Ja, vi förlorar också. Så vi kommer bara fortsätta simulera. Paul Pogba blir vår enda köp. Vi får se om, jag vet inte om vi kommer kunna köpa någonting nästa transferfönster också. Jag kommer inte ihåg hur det var i FIFA 15. Förmodligen kan vi det. Men vi kommer försöka simulera och bara försöka jobba upp detta laget. Van Persie är redan 88 redan. Robben är 91. Paul Pogba är på väg ner. Pogba, vart ska du? Hallå? Vart ska du? Vad håller du på med? Hallå? Men helt plötsligt, när allting är bra, vi vann en massa matcher, så bestämmer sig vår Janusaj för att lämna klubben. Jag vet inte vad min bror håller... Vad snackar han? Han vill bara lämna klubben. Han stortrivs och allting, men han bara, nej, jag vill förstöra min karriär. Var det så? Det händer i verkligheten också. Så helt plötsligt, jag fick inte säga någonting om det. Han bara såldes till Atletico Madrid för 6 miljoner. Bro, det är ingenting. Så vi kommer nu att starta Nani. Han är fortfarande typ 28 rated. Ni ser Robben 91, Van Persie 89. Men han kommer också säljas. Ja. För som ni ser så budade Real Madrid på honom. Och 36 miljoner är typ, det är för mycket. Jag kan inte säga nej till det. Dock så är det inte så bråttom att ersätta honom. För vi har Danny Welbeck. Och han är 80 rated nu. Han är ung och allting fin. Vi kommer kunna ha honom i några år till. Dock vår högerback Rafael. Och därför har jag kollat på Kyle Walker. I dagens läge så är han väldigt bra. Här är han 24 år gammal. Jag vet inte vilken rating han har, men 14 miljoner känns väl inte jättedåligt. Vi ska försöka få honom för det där. Antaget. Su. 5 år och viktig. Ja, tydligen är det, jag vet inte, jag kommer inte gå in på det igen. Men det är sagt, det är antaget för Kyle Walker. Välkommen in till klubben. Vilken rating är han ens? Vi får se det snart, antar jag. Oh, 77. 77 är decent. Jag menar, jag vet att Rafael är typ yngre och högre rated, men...
Han kan vara backup, han kan vara backup. Och välkomna till slutet av säsongen. Sista matchen är mot Hull City och vi kommer såklart att vinna den, eller hur? Vem är ens från Hull? Nice. Alla, bara av alla som gjorde mål, what? Okej, så här. Vi kom två i ligan. Åh nej, Chelsea vann. Åh nej. Åh nej. Laget. Arjen Robben 92 rated. Oh my god. Kagawa, Matuidi. Kolla vilket mittfält vi har. Om ingen skadas så blir det perfekt. Vad lyckas vi vinna nu? Om vi går in till kontor så går vi in och kollar på säsong. Säsong måste det vara. Tabeller. Jag har bara simulerat igenom allting så jag vet inte vad vi har vunnit. Men två i Premier League direkt, det är riktigt bra. Sen vidare till FA-cupen. Okej, vi går ut i semifinalen mot Chelsea. Okej, Chelsea, ärligt talat, jag älskar allting. Men snälla, inte en treble. Inte en treble, Manchester City vinner den. Och det var allting. Jag tror inte Champions League finns här. Nej, I see it right now, bro. Jag tror ännu inte att de är arga på mig. Som tur är, de kan inte sparka mig i detta karriärläget. Är jag ganska säker på i alla fall. Så jag tror nu att det är dags att hoppa vidare till FIFA 16. Och ja, jag kommer behålla ratingen. Kolla här. Tju! FIFA 16! Vi är inbjudna till någon cup här. Åh, 10 miljoner extra. Vi måste också i och för sig vinna kuppen. Men det tar vi sen. Så här ser laget ut i... Vänta, vad är Robben? Vad är Robben? Arjen, där är han. Kolla. Mannen, det här är nog det sexigaste Robben har varit. 92 rated och allting. Ratingarna stämmer överens jättebra. Jag vet inte varför John Stone är där. Det sker in med dig. Och Godin istället för Smalling. Laget ser bra ut, det gör det. Så nu, hur mycket pengar har vi i detta här ekonomi? 80 miljoner, det är ganska... Jag vet inte varför det är exakt 80 miljoner. Men det känns bra, det känns bra faktiskt. Okej, okay. Så nu detta året har jag så mycket planerat, boys. Men och igen, om ni kollade just nu, boys, tack så mycket för att ni kollat igenom hittills i alla fall. Om ni inte gör det redan, prenumerera, det är gratis. Och det hjälper mig jättemycket. Varför har vi redan problem med laget? Är du seriös? Godin är borta. Var är du någonstans? Mannen, varför har vi massa... Åh, nej. Vänta, va? Varför är alla de spelarna bort? Vi tar och simulerar några matcher. Först mot Boca Juniors. Kan vi försöka få dessa 10 miljonerna extra? För det vore riktigt bra för oss. För jag vill se vilka bud vi får från andra klubbar. Om det är någon som vill köpa typ Arjen Robben för 110 miljoner. Det vore kul. Det vore kul liksom. Han börjar bli gammal. Chefen, får jag fråga en sak? Säger Sadiq El Fitor. Nej. Du får inte fråga en sak, vet du. Vi möter Dortmund. Om Marco Reus gör mål på oss, han spelar inte ens, så det är lugnt. Nice. Vi är semifinal mot Ajax i denna kuppen nu. Kom igen, Ajax. Vem har ens Ajax i FIFA 16? De kan inte ha en enda bra spelare. Vi gör mål innan matchen börjar. De har Fischer-klassen. Nej, ingenting. Nice. Och sen finalen mot München Gladbach. Okej, förlåt, men om vi förlorar mot dem så är det faktiskt pinsamt. Vi har fått lite spelarbud. Vi kommer kolla på det alldeles strax. För jag vill se om vi kan vinna denna. För då är det 10 miljoner extra. Kom igen. Vem har de ens detta året? Nu vet jag ärligt talat, de kan inte ha en enda bra spelare. De har Xhaka, Hazard, Rafael. Nej, det är ingenting. Ingenting, vi vinner! Så det måste väl direkt vara extra mycket pengar. 10, vi får bara 4 miljoner. Kom igen, ledningen. Vad är det för... Man, vilken tax, vilken Premier League tax. Är förresten, är Godin tillbaka än? Kan de komma tillbaka? Vad är de? Har de semester? Oh, let's go. För Fellaini, om vi kan sälja honom för 13 miljoner vore det fantastiskt. Okej, vet du vad, vi säljer 12 miljoner bara så att han ska gå. Let's go. Så jag kollar på detta laget och jag tycker att det ser ut som ett investeringslag. Jag tror att om vi låter dem spela tillräckligt länge så kommer de bli bra. Men vår Cam Kagawa, jag tror vi måste sälja honom. Han har blivit skadad för mycket och han borde vara högre rated än 82 vid detta laget. Han har spelat upp 3 säsonger. Och en spelare som kommer komma till Manchester United när han... är långt in i pensionsåldern. Det är Christian Eriksen. Han är just nu 23 år gammal, 83 rated. Han är värd 31 miljoner. Vi måste ställa en förfrågan. För han kommer bli typ 88 rated. Om bara i FIFA 19 tror jag att han är 88 rated. Vi behöver någon nu, idag. Om vi inte lyckas få honom så finns en annan spelare som jag önskar hade blivit i sin prime lite längre. Eller ens kom in i sin prime. James Rodriguez. Han är 84 rated. Oh my, han är 87 rated, 24 år gammal, men han är 87. Han är dock skadad just nu. Om vi lyckas få James Rodriguez, man, vi ska försöka få honom i sin prime ganska länge. Jag vet inte ens, spelar han i Qatar nu i verkligheten? Vad gör han ens? Och sen till vänsterytten, såklart vill jag försöka köpa Marco Reus. I FIFA 17 så är han coverstar, han är allting. Han är 86 rated här.
och bara värt 45 miljoner. Vi har typ råd med honom, ärligt talat. Sen sista spelaren jag hade varit intresserad av, så är klart Zlatan Ibrahimovic. Jag tror dock inte riktigt att vi har råd med honom. Är han 33 år gammal här? Är han så gammal? Oh my god. Jag vet att han är gammal, men så gammal. Men sen också, vi har Danny Welbeck. Och han är inte ens dålig. Vi kanske kan sätta Danny Welbeck på vänstermitten och Zlatan på striker. Det hade varit intressant. Vi får ta och kolla på det. Först så möter vi Spurs. Och första matchen mot dem måste vi såklart vinna. Yes, Welbeck. Åh, jag tycker om vi byter ut honom är det tråkigt dock. Kan Godin vara tillbaka nu? Tack och lov. Herregud, vad vi behövde vänta. Vänta. Jag kom på att vi sålde Valencia och Evans typ förra karriärläget. Jag är ledsen för det. Okej, det kommer bli några misstag när jag hoppar mellan alla spelen. Men vi kommer bara ignorera dem så det inte blir fusk liksom. Men nu, vi har fått svar. Om Christian Eriksen, de vill ha runt 56 miljoner. Det kan vara ganska bra prislapp faktiskt. James Rodriguez, han är inte till salu. Eller jo, för 93 miljoner igen. Kan vi försöka koka något? Är det här är den spelen som alltid frågar efter speltid. Mannen, hur är du 59 ratad? Får man ens vara den rating i detta spelet? 70 miljoner, ja, jag tror att det är för lite. Jag tror inte de gillar, ja, de vill inte ha det. Marco Reus också, runt 83 miljoner för honom. Han är väldigt skadebelägg. Jag ska inte, han kommer skadas väldigt mycket. Vi kanske avvaktar, 83 miljoner är mycket. Och sen Zlatan, runt 56 miljoner. Okej, vänta lite nu. Ashley Young, du ska bort. Plus 37 miljoner. Vad säger PSG om det? Att se Young i PSG känns märkligt. Men om vi lyckas pull off det så vore det galet ju. Och sen i så fall Eriksen. Kan vi försöka buda Lingard för honom? Och sen säga typ 48. Jag vet inte vad jag håller på att koka nu. Vi får se om det går. Vänta, Tottenham. De har sagt ja! Är du seriös? PSG har sagt nej. Okej, jag förstår det. Men Tottenham har sagt ja. Det känns som att vi gav dem lite för mycket. Jag vet inte. De säger nej till Zlatan. De säger ingenting om Young. Okej, men kanske om vi säger typ 43 då. Vi får se. Vi fortsätter simulera lite. Jag vill inte ta Eriksen än. För om James Rodriguez säger ja. Så det gjorde de inte. Om vi säger 80 miljoner, det kommer vara en record signing. Och jag vet att James Rodriguez kommer bli dålig om några år. Men jag vill försöka hålla honom i sin prime liksom. Simulera matchen mot Aston Villa. Godin är med och Danny Welbeck kommer göra en hattrick. Vilket är varför han kommer stanna. God damn. Jag vet inte, är det någonting med försvaret vi behöver uppgradera? Vårt försvar är inte ens dåligt. Det är Walker och Jones. Men jag menar, det är investeringsspel. De blir bra sen. PSG har tagit det. PSG har tagit... Okej, så grejen är, Real Madrid kommer obviously säga att det är för lågt. Vi kan ta PSG och Eriksen samtidigt. Jag tror att vi har råd med det. Jag tror verkligen, okej, för det första, vi måste säga ja till Zlatan. Okej, och sen så går vi vidare till Eriksen. Budet antaget, vad vill han ha? Han vill ha mer pengar, oh my god. Nej. Eriksen vill ha 190 miljoner, vi säger 180 för 5 år och sen A-lagsspelare. Vad kokar vi? Kommer båda säga ja? Jag vet inte om vi har råd med det. Har vi råd med detta? Jag vet inte boys, jag vet inte. Simulera lite, se vad de kokar. Kommer Real Madrid svara också? Det här är så spännande just nu. Eriksen är antaget, okej. Okay. Men vad händer om vi säger ja till det? Kommer vi ha råd med Zlatan då? Kanske. Kanske, det kanske är på gränsen. Vi säger ja till Eriksen. Let's go, vilken signing. Vi kan nu äntligen byta ut Kagawa. Han måste vi också sälja sen såklart. Men vi sätter honom på bänken istället för Powell så länge. In med Eriksen. Man, han kommer bli en legend alltså. Och sen också, just det. En sak med Paul Pogbas tid i United är att han fick aldrig spela som centermitt. Det var därför han var dålig. Så nu, han kommer inte spela CDM. Paul Pogba kommer vara centermitt. Han kommer komma in i sin prime. Han kommer bli 92-ratad och allting kommer bli bra. Men nu, simulera lite mer. Se vad Zlatan säger. Snälla nu mannen. För lågt för Real Madrid. Okej, men jag vill ändå inte... Okej, bort med er då. James Rodriguez kommer ändå förstöras. Och Zlatan har tagit det. Vänta, om vi säger anta. Yes, jag tror att det skulle stå typ att vi går minus eller någonting. Vi måste säga ja till Zlatan. 89-ratad. Han är 33 år gammal. Men det är vackert. Oh my god. Direkt när vi har Zlatan. Man, kolla vilket United vi har. Vi har inga pengar kvar alls. Danny Welbeck. Bort med Nani. Kan Danny Welbeck spela vänster mitten? Det går.
Jag menar, det går. Det blir inte jättedåligt i alla fall. Vi säger ja till detta. Vilket man, vilket lag vi har. Första matchen för Zlatan, Eriksen, Robben, Matt. Vilket lag vi har, man, mot Newcastle. Jag förväntar mig 6 mål. Oh, wow. Vad är det som händer? Match nummer 2 för Zlatan mot West Brom. Zlatan, du måste, mannen, du måste göra mål nu, Zlatan. Ärligt talat, vad är detta för start? Come on, Wilfred Bonny. Score some goal for Swansea. We go, han spelar inte, let's go, kom igen nu. Zlatan, snälla, när som helst. Welbeck, låt inte Sigurdsson röra dig bara. Kom igen nu. Vi måste ha ett mål snart, kom igen nu. Hallå. Nej. Lyssna, nej. Det här är inte the downfall. Okej, David Alba, tack så jättemycket. Om våra strikers inte kan göra mål så måste vänsterbacken snälla något mål. Vad kan jag göra? Nej. Vad kan jag göra? Jag vet inte vad jag ska göra. Vad ska jag göra? Vi kan inte träna eller någonting. Och allting var frid och fröjd. Jag satt och simulerade mina matcher och helt plötsligt, boom. De Gea vill lämna. Jag vet inte varför både Januzaj och De Gea vill förstöra sin karriär. Men vi lät dem göra, för jag kan inte säga någonting om denna signingen heller. Så vi behövde släppa De Gea för 0 euro. Okej, vi tjänar inte en enda krona på honom. Vilket är en sån waste. Det är typ 70 miljoner vi förlorar där. Samtidigt så fick vi bud på Danny Welbeck. Och jag tyckte att det var dags för honom att gå. För de pengarna så hade vi råd med en Oblak. Plus att vi köpte en ny vänstermitt. Koman. Det är i alla fall dags för oss att kolla på hur vi gjorde denna säsongen. Säsong in på spelarstatistik. Vi måste kolla detta. För Ibra har gjort 17 mål. Okej, vänta, vad det är inte. Vänta, i Premier League. Oh my god. Han hade jättedålig start och han är 2. Han kom in i mitten av säsongen. Det är galet ju. Vem har målgivande passningar? Arjen Robben. Och längre ner har vi David Alaba. Jesus Christ. Så i Premier League hamnar vi 3:a. I FA-cupen, vi är inte med, okej. Men Spurs vinner, så det är bra för dem. Capital. Vi vill, mästerskaps. Nej, det var den första kuppen, just det. Det var inget, förlåt, det är fel av mig. Ja, ingen Champions League heller. Alltså, kommer vi någonsin vinna någonting? Vänta, vi måste först kolla på laget. Så, okej. Ibra är 8, var inte han 8-9 i början? Vidare till FIFA 17. Och nu är det dags att hoppa över på Xbox-kontrollen. Nej. Jag säger ju, vi har rating. Vi har tränar-rating. Åh nej. Vi har målsättningar här också, förväntningar. Jag kommer få sparken. Det är alltid såna här tränarkarriärlägen jag får sparken. Så här tom har nog vår klubb aldrig varit. Vi har inte många spelare kvar, men det ser bra ut. Ibra är 90 nu också. Han gick ner i rating och sen hoppade han upp 2 stycken i denna säsongen. Jag måste bara komma ihåg det snabbt. Pogba måste vara center mitt, perfekt. Men nu, i FIFA 17, hur mycket pengar har vi att jobba med på kontor in på 120 miljoner är bra. Det är superbra. Det är super mega dunderbra. Så här är grejen. Jag tror att nästa år så kommer Robben att vara 84 rated. Och basically, det är nog den enda vi måste sälja. Kanske Nani också. Nani kommer nog också vara ganska dålig nästa år. Karriärläget ser fortfarande likadant ut. Med att händelserna händer. Ska det hända någonting eller? Hallå? Mål för oss. Då skippar vi. Nice, Robben. Vi måste sälja honom också. Jag tror att i detta FIFA så måste vi göra flest signings. För om det fortsätter så här nästa år kommer vi inte ha några spelare till reserven ens. Och jag vet direkt en spelare jag vill ha. Jag vill ha Bernardo Silva. Han är 21 år gammal i detta spelet och han måste scoutas. Kolla så lite, han är lite bloppitoppis. Jag menar, om några år kommer han vara 88 rated och jättedyr. Så om vi får honom nu för ganska lite pengar så det hade hjälpt oss så mycket. Okej. De beaktar ett bud för 44 miljoner. Det är exakt vad han är värd. 39 miljoner. Vi behöver varenda miljon vi kan behålla. Vi försöker signa honom för det, för det vore bra. Det är antaget. Let's go. De säger ja. Okej, så vi kan försöka få det för 69 och sen 5 år A-lagsspelare på det där. Boom. Kan vi få honom för det? Är det svinbra? Vad är detta? Vi är semifinalen nu av inbjudningskuppen. Hur kan vi redan ha problem i startelvan? Kom igen nu. Mot Bayer 0-4. Vi kan inte förlora mot en 0-4. 2-0.
2-1. Och sen sista laget, vi möter Ach Ali i finalen. No way, no way, Jose. Aldrig i mitt liv att vi förlorar mot dem. Boom. 5-0! Hur mycket pengar får vi för 4 miljoner är ganska lite faktiskt. Okej, men åtminstone så har Bernardo Silva sagt ja, så vi måste ta honom nu. Vilken signing, han är 81-rated, det är inte jättemycket, för Robben är 87. Men åtminstone, Robben kommer vara ganska dålig nästa år och Silva kommer vara bra, så allting kommer... Varför har vi 2 skadade spelare? Bra. Zlatan är borta i 2 månader och Eriksen är borta i 4 veckor. Åh, karriärläge är det värsta i de här tidiga FIFA:na. De är alltid skadade. Okej, okay, så här. Vi måste verkligen göra någonting. För det första, vi behöver ha ut Robben ur klubben. Och jag tror att vi behöver en striker i samma ända. Det finns några jag har kollat på. För det första, Mohamed Salah är värd 33 miljoner nu. Och han är så ung, han spelar i Roma. Han kommer gå till Liverpool snart och bli typ team of the year och allting. Men Ronaldo, han är 31 år gammal. Det här är Ronaldo Prime. Det här är Ronaldo Prime! 94 rated, 31 år gammal. Han är bara värd 87 miljoner. Ledningen tror att jag kan försöka få honom för runt 100 miljoner. 104 till 118 miljoner. Det är ett så sjukt pris för Ronaldo. Hans kontrakt går ut om 2 år också, så det är inte jättemycket. Vad hade hänt om United hade köpt Ronaldo när han var i sin prime? Jag tror att jag vill testa det. Vi ska försöka att byta ut Robben mot... Vad är... vi kan inte ens byta Robben. Phil Jones då. 90 miljoner plus Phil Jones. Hur kan man säga nej till det om man heter Real Madrid? Jag vet, oh my god, om vi lyckas pull off detta. Jag vet inte. Imagine scenerna. Vår Ibra kommer vara skadad i typ 3 månader till. Jag vet inte när den här killen blir bättre. Jag vet inte. Vi får se först, vi får se vad de säger. Vi får se. No way. Åh, vi har inte råd. Åh, nej. Åh, nej. Det är typ halva. Åh, nej. Han kommer aldrig säga nej. Han kommer aldrig säga ja till det. Det är halva hans nuvarande lön. Han kommer aldrig säga ja. Damn. Nej, kan vi sälja någon? Varför är det ingen som frågar om våra spelare? Det är ingen som vill köpa våra spelare, boys. Nej, snälla. Nej. Oh my. Oh, vänta, vad gjorde jag precis? Jag tror att jag kunde ändra precis som... Jag kunde ändra budgeten! Vänta, går detta fortfarande? Jag vet inte, vi har inte spenderat pengar. Vänta, kommer detta gå? No way, aldrig. Om vi säger ja nu, anta. Vi har råd! Prime Cristiano Ronaldo till Manchester United. Oh my god. Oh my god. Och det värsta är, vet du vad det värsta är? Vi sålde inte ens Ibra, Robben eller någon. Så vi, oh my, mamma mia. Jag har kollat också på Frankie de Jong. Han är 19 år gammal här. Någon gång kommer United köpa honom. Men det är inte... Alltså, vi har ju faktiskt råd med honom. Vi har ju actually råd med honom. Imagine om vi... Oh my god. Okej, vi tar De Jong också. Real Madrid säljer Ronaldo till oss och de köper Royce själva. Jag får se, ey, vem är den riktiga vinnaren där? Oh wow, Ronaldo redan 93. Varför gick han ner i rating? Redan första matchen så börjar Ronaldo att göra mål för oss. Alltså, jag älskar detta. Men så helt plötsligt så bestämde jag mig för att ta och sälja honom, Zlatan. Det är det, jag älskar Zlatan jättemycket och jag tycker verkligen att han hade passat i Manchester United tidigare än han kom. Men han har inte gjort mål typ.
Han har varit skadad jättemycket och allting. Så vi måste ta och sälja honom. Dock för pengarna vi fick för det så lyckades vi köpa en Alex Telles. Vi lyckades också sälja en Shinji Kagawa. Och med de pengarna så lyckades vi köpa en Benjamin Pavard. Jag vet, lite random signing, men det är alltid bra att ha en extra högerback. Jag har nu suttit och simulerat igenom hela denna säsongen. Ni vet redan hur det går till. Och jag måste bara säga, innan vi lämnar detta spelet för alltid, jag saknar så mycket när det är himmel i bakgrunden. Åh, mannen. Varför är alla nuvarande FIFA så mörka i bakgrunden? Jag hatar det. Jag får inga D-vitaminer av dessa spelen. Till att börja med, vi ser direkt att Ronaldo är två i skytteligan. Och att United har vunnit Premier League. Vi har äntligen vår... Är det vår andra... trofé, jag tror det. Förutom inbjudningskuppar och sådär. Det är vår för andra trofé. Nice. Laget i sig också, Jesus Christ. Ronaldo 92. Han har varit en rak pil uppåt hela säsongen. Men han är fortfarande 92. Jag vet inte hur han går ner. Matuidi är 86. Eriksen 86. Det börjar gå uppåt nu. Det börjar gå så... Alltså, we are so back, boys. We are so back. Men sen till sista. Vi måste se vilka andra saker vi har vunnit. Vi måste ha vunnit någonting annat. Är det andra tabeller? Och sen gå vidare från Premier League. Vi vinner Community Shield mot Leicester City också. Och jag tror det måste väl vara någon slags trofé. Jag vet inte vad Community Shield är för någonting. Jag ska vara helt ärlig med boys. Och sen efter det, FA Cup. No flipping. Vi vinner en treble med Ronaldos första debutsäsong. Det är helt crazy. Har vi vunnit något annat? Eller finns det flera saker att vinna? EFL Cup. Ja, vi går ut mot... Vad är det? Southampton? Ja, en treble är en treble. Och det är ju Premier League. Vilken säsong vi hade. Nu är det dags att hoppa över till FIFA 18. Och jag är lite rädd. Snälla säg att Robben inte har gått i pension. Han finns väl i FIFA 18. Eller? Och han finns! Vi klarade det. Let's go, man. Jag tror dock det året så måste vi literally sälja Robben. För annars han går i pension nästa år. Jag är säker på det. Och jag menar, i detta FIFA så ser det typ exakt likadant. Jag trodde att det var typ nu de hade börjat med de små bollarna. Som bara... Men nej, det ser likadant ut. Robben 2 mål, Ronaldo 2 mål. Det var därför vi sålde Ibra. Och by the way, innan vi går in till semifinalen, hur mycket pengar har vi? 220 miljoner. Det måste vara bara det är bara för att vi vann Premier League förra säsongen. Men det är sjuka pengar, boys. Vi kan koka med det. Och i semifinalen, boom, 2-0. Let's go. Kom igen nu, final mot Atletico Bilbao. Förlåt, men förlorar vi denna finalen också då, jag vet inte. Boom. Let's go. Vet du vad, en spelare jag har kollat på väldigt länge som jag har velat köpa för att kunna byta ut Robben också är, vad är det någonstans? Isco in the disco in the bisco. Hans kontrakt går ut om 12 månader och han är fortfarande 86 rated och han är 25 år gammal. Det är en bra karriär. Vi har så mycket pengar att det här, det är löjligt. Oh, är det här första året? Det här är första året! FIFA 17, FIFA 18 är första året. Kolla, det här ser faktiskt, varför ser detta actually bättre ut? En FC24. Ja, men ser detta bättre ut än FC24? Lägg av nu i er. Det här är löjligt att det ser bättre ut. Och det är det. Vi har hur mycket pengar som helst. Vi kan bara splasha allting på Isco. 70 miljoner direkt. Kom överens? Vi är nöjda. Nice, sedan. Ditt skalliga, ja. Hur ser löneförhandlingar ut i detta spelet? Oh, wow. Det var så länge. Jag vet att Isco finns i FC24. Men det var så länge sedan jag såg honom liksom... i sin prime. Men sen finns det såklart killen Mbappe. Och han är 18 år. Kolla, han är mer lik en Ninja Turtle här än i just nu. Jag vet inte om det var detta året han gick till PSG. Men vi måste nästan försöka. 87 miljoner är lite för mycket. Nej. Så kan vi säga 70? Imagine om Mbappe och Isco är värda lika mycket. De är nöjda. Oh my god. Och sen nu, boom. Kolla. Det går så mycket snabbare. Det här är löjligt. Det här är så löjligt. Det är så mycket. Vänta. Varför är detta karriärläget faktiskt typ lite bättre? 5 år för Mbappe. Ja. Vi kommer aldrig sälja honom. Om inte Real Madrid vill ha honom, då kanske jag går med på att sälja honom. Men tills dess så är Mbappe hos oss nu. Och det här är långt innan han faktiskt var bra. Han är typ 83 rated nu. Det är ingenting. Och som ni ser, vi har fått lite utfyllnadsspelare som Tuan Zebe, Willock, vad är han andra? Igen. McTominay, jag tror att de kommer från akademin. Så det är inte någonting jag kunde göra åt det. Men vi sätter dem lite högre upp. Och Isco, ska vi starta dem istället för
Jag vill inte riktigt jag vill inte ta ut Robin än. Det är lite för känslosamt. Han har varit hos oss sen första säsongen. Tydligen så såldes Jesse Lingard också. Jag kunde inte ens göra någonting åt det. Hans utköpsklausul bara aktiverades, antar jag. Men sen helt plötsligt så blev jag prankad av EA. För min enda bra målvakt Oblak blev skadad och är borta i 4 månader. Så jag gick och köpte en backup målvakt från Roma. Jag vet inte om ni har talat om vem denna spelen är. Jag känner inte riktigt till honom, men han ser okej. What's up with it? Jag har nu simulat. Oh my god, kolla, vi är 89 ratade. Och på tal om det, vi vinner Premier League än en gång. Kolla, Ronaldo, där är jag. Där är Ronaldo. Vi sitter med Premier League. Oh my god, vänta, det där är Fly Emirates. Vi vinner FA-cupen också. Oh my god. Vi måste kolla på det alldeles strax. Men kolla vårt lag just nu. Godin 87 rated, Alaba 88 igen. Han borde egentligen vara högre, men nästa säsong kommer han vara det. Pogba 90, Eriksen 88, Ronaldo 92. Och vi måste också kolla spelarstatistik. När det här man går in på shit, wow, what? Där Ronaldo, jag har gjort 14 mål. Oh. I och med att Silva är över så vet jag inte riktigt. Det är inte, what? Hur har Silva gjort? Okej. Så vi går till tabellen, vi vinner såklart Premier League. Så det är vår femte trofé nu för denna videon. FA Cupen vinner vi också, det är vår sjätte trofé. Mannen, och på bara typ 4 år också. Carabao Cupen vinner vi inte, vi förlorar mot Chelsea. Det är inbjudningskuppen. Jag blir alltid baitad av den, jag förstår inte varför. Snart kommer det dock komma Champions League också. Jag tror att det är typ FIFA 21. Någonting sånt, tror jag. Vid det här laget har jag redan löst Uniteds framtid. Men vi måste ändå hoppa in och fortsätta. Det är typ 6 spel kvar. Vi är FIFA 18. Oh my god. Okej, det är mycket som kan hända dock. Vidare till FIFA 19. Och ärligt talat, det börjar bli ganska upprepande. Kolla detta laget. Alltså mannen. ManchesterUnitedPrime.se, Sveriges bästa datingsida. Vad säger vi? Det första och enda köpet jag gjorde på FIFA 19 var Mats Hummels. Vi behöver en ny mittback. Sen gick jag och köpte en till mittback. En lite yngre denna gången. Vi köper De Ligt. Så här ser laget ut i FIFA 19. Och kan vi snabbt bara ta en tyst minut för att Robin nu har gått i pension. Han är inte kvar i laget, så vi fick inga pengar för honom. Och i FIFA 19 så är resultatet en till Premier League. Easy. Ingen FA Cup, vilket är lite märkligt för City vinner istället för oss. ingen Carabao Cup heller. Och i Champions League, vi tar oss ur gruppen. Vi vinner mot Barcelona, Roma sen efter, och sen Porto. Vad är detta för semifinaler? Det är för lätt nu, jag behöver knappt ändra på någonting. Jo faktiskt, jag behöver ändra på en sak. Matuidi, han är egentligen för gammal nu. Jag tror att han spelar MLS vid 2020 egentligen. Oh yikes, det här är år 2020. Okej, i alla fall, jag går och köper Joshua Kimmich. För Matuidi är för gammal och Joshua Kimmich håller än idag i FC 24. Easy. Slutet av FIFA 20. Jag orkar inte, det här börjar bli för lätt. Vi har vunnit Premier League för typ femte säsongen i rad. Dessutom, vi plockar hem en FA Cup för The Red Devils. Carabao Cupen, jag tror att vi... Ja, det är för easy. Hallå? What the f... Vad gör vi i Europa League? Oh my god. Det måste vara för att United i verkligheten hamnade i... jag tänkte inte ens på att jag måste flytta upp längre in. Oh my bad. Det här är i alla fall laget vi har just nu, boys. Men nu, de nästkommande FIFA-na, FIFA 21, 22, 23, jag tycker de är ganska tråkiga och irrelevanta. Så låt mig veta om ni inte tycker om det jag kommer göra nu. Men jag kommer faktiskt snabbspola igenom alla de FIFA-na. Jag kan snabbt säga att vi köpte en spelare per år. Vi köpte Toni Kroos, Pedri och Cancelo. Och det gör att i FC 24 så ser laget ut så här. Mbappe 91 på striker. Vår mittfält är helt maxat. Jag köpte Pedri för jag tror faktiskt att han kan passa i United. Det känns som en United-spelare. Kroos där och Cancelo här nere. Jag vet inte om Shakespeare kan skriva ett bättre United-lag. För det här ser galet ut. Det här ser cracked ut.
Så vi ska simulera klart detta året och se var United hamnar 10 år senare. Från starten av denna videon så är vi nu här, boys. Och som ni ser också, jag är på Xbox-kontroll. Och som ni ser, det är next gen av FC. Jag vet inte hur man kan visa det. Vänta, jag kan visa på en match. Vi går in i denna turneringen för vi har för bra lag. Och by the way, Chelsea vill köpa Eriksen. Chelsea, alltså de har för mycket pengar. Och med det, vänta, jag vet inte om man kan se. Ser man att det är next gen? Det är i alla fall next gen. Och det är för att det här är FC24 på datorn. Jag köpte på Steam när det var Black Friday. Och jag kommer visa i nästa video, kommer ni få reda på varför jag gjorde det. Det är en stor video på gång, boys. Men så nu ska vi se om vi kan avsluta detta sista året på United med en treble. Och så Cristiano stannade i United. Han blev en klubblegend trots allt. Om vi går in på taktik, vi, hur ser det ut nu? Man kommer, vänta, här ser man väl cutscenes innan matchen börjar. Allt sånt i japp, som det här. Det här ser jag inte på PS4. Det här ser epic ut. Mannen, oh wow. Det här ser ganska fint ut. Jag gillar detta. Tydligen är det Erik Ten Hagen. Jag antar att han inte har in-game-bild eller någonting. Men jag menar, första matchen mot, vad är detta ens? Lazio. Vi måste vinna detta, Mbappé. Det här sista året, med tanke på allting, så tror jag att det finns två anfallare United behöver köpa. För det första, Michael Olise spelar i Arsenal. Nej. Nu lägger vi av, tycker jag. Nu tycker jag att vi lägger... Nej, vad gör han i Arsenal? De vill förmodligen ha 40 miljoner för honom. Eller vad säger vi? Okej, det var nog lite för mycket pengar. För varför accepterar han det så snabbt? Kasta 80 000 på dem i månaden. Ta det här, pojke. Varför tjänar du så mycket pengar, man? Du behöver inte... What? In med Olise i klubben. Och jag tror att vi vill ha en till anfallare. Bara för att se att framtiden är helt säkrad. Jep, vi gav för mycket pengar. Oj, oj, oj. Marco Asensio. Jag tror att han är så underskattad. Jag förstår inte varför fler klubbar inte vill ha honom. Killen har haft en sån medioker karriär. Med att... Okej, okay, PSG. Okej. Okay. Okej, okay, vi tar spel en match mot Real Madrid lite snabbt. Boom, ut med Walker. Yes, vi vinner faktiskt en match. Bra, Mbappé. Och så testar vi kan delegera för att köpa honom. Det kanske är lättare. Och boom, helt plötsligt så får vi en Asensio också. Jag tror att han faktiskt har... Alltså han, för några år sedan hade han jättemycket potential. Säkert 90 potential. Nu kanske det inte är lika mycket. Men jag är glad att vi har honom. Så vi tar och simulerar denna säsongen lite snabbt. Och ser var vi hamnar i tabellen. Hur kommer United göra det sista året jag kommer att träna? Efter detta så får Ten Hagen ta över igen. Och då är det tillbaka till verkligheten. Då suger de igen. Jojo, bitches! Nu är vi i slutet av säsongen. Och som ni ser, United har vunnit minst en Europa League. För vi var med där sedan förra säsongen. Egentligen så är det ju Champions League. Men sen i och med att United i verkligheten liksom... Så det är jättekonstigt att jag måste... Alltså, nu är det dags att kolla. Åh, oh, Mbappé, The Turtle är 94 rated. Pedri, 88. De Jong och Kimmich, 89. Walker håller på att få en liten downfall. Men det är okej, okay, det är okej. Okay, för Alisson är 90 rated. Jag tror att Oblak hatar sitt liv. Jag vet inte riktigt... Alltså, det är sjukt att vi har... Båda av de bästa målvakterna. Silva är fortfarande 88, vet. Jag tror inte att han har spelat speciellt mycket. Ronaldo 82, Kroos är 82, Pavard är 84. McTominay har inte fått en enda match, men han har ändå gått upp i rating, vilket är imponerande. Och det är laget. Det här har varit en av mina längsta videos någonsin. Så har ni tittat om denna får ni jättegärna likea nu. För nu ska vi kolla på hur mycket vi har vunnit denna säsong. Det måste ju ändå varit ganska mycket, eller va? Eller va? Så först i Premier League lyckas vi ta hem Premier League-trofén. För det känns som att det är många starka lag detta året. Vi kommer trea. Newcastle win! What? Det är dock sjukt. Vi vinner FA-cupen mot Preston. Okej, okay. Carabao Cup. Arsenal vinner. Var går vi ens ut någonstans? Vänta, vad? Så vi åker ut mot Preston i Carabao Cup. Och sen vinner vi mot Preston i FA Cup-final. Okej. Okay. Okej, okay, mannen. Champions League är vi inte med i. Europa League så vinner vi mot Arsenal. Oh, wow. Vi tar och kollar vilka som har gjort flest mål också. Mbappé med 22 mål. Och Silva igen. Silva är underrated. Silva startar inte ens. Och jag tror att när han var typ 82 rated, den säsongen vi köpte honom, så vi kan mer mål än Ronaldo och allting. Silva, köp honom, boys, om ni ska göra karriärläge. Men det är sagt, kommentera om ni vill se mig göra detta med ett annat lag nästa gång. Jag älskar er. Tack så jättemycket för att ni kollat igenom hela videon. Jag har varit Squar. Ha det så jättebra, Europa. Och... Hej då, hej då, hej då.